Hejsan allesammans. Välkomna till Svenska Akademin. För en liten stund så avslutade vi vårt sammanträde. Och då beslutade vi att Nobelpriset i litteratur för år 2012 ska tilldelas den kinesiske författaren Mo Yan. Och motiveringen lyder: som med hallucinatorisk skärpa förenar saga, historia och samtid. The Nobel Prize in Literature for 2012 is awarded to the Chinese writer Mo Yan, who with hallucinatory realism merges folk tales, history and the contemporary. Thank you.